5, 4, 3, 2, 1. Start till höger 3 plus 120. Vänster 5, 60. Höger 5 minus till litet krön 50. Höger 5 minus, öppnar lång och knyper 4 plus över krön 60. Vänster 4, pass upp 30. Vänster 2 plus. Till höger 4 minus. Krön till vänster 2 plus över krön 30. Höger 3 plus, öppnar halvlång och knyper minus sten in över krön 30. Vänster 3 plus. Till höger 5 över krön 60. Pass upp höger 3 plus smalt 30. Höger 5 nyper, öppnar och nyper 3 minus 30. Vänster 4 plus över litet krön 50 och kort höger 4 plus 50. Krön ner till vänster 2 plus, öppnar 30. Höger 3 minus 60, pass upp vänster 4 plus. Lyft, nyper trångt. Kommer här till sen höger 4 minus. Kings 180. Vänster 4 till höger 4. Krön i kort vänster 4 plus. 50, håll vänster över krön. 50, höger 5 minus. Kort vänster 4 plus till höger 3 plus. Vänster 2 plus över krön till höger 3 minus. Till vänster 2, 60 och sen höger 3 till vänster 2 plus. Här har du höger 3 till vänster 2 plus som öppnar. Till höger 6, till sen vänster 3 över krön, 60. Höger 4 över krön, 80, höger 4 minus, 120. Vänster 4 minus, nyper. Pass upp, litet krön i höger 4 till vänster 1 i vägskäl, sten inner, 120. Litet krön till vänster 4 plus. Bra. Litet krön till vänster 4 plus, till höger 3 plus, sten inner. Och vänster 5 minus över krön, sten inner. Till höger 4 minus, sten inner. 40 över krön och höger 5 minus till vänster. Öppnar 100. Och vänster 2 plus, sten inner. 60. Höger 6, 40. Sprätt 40, vänster 3 minus, öppnar över krön. 30 och höger 3. Sten inner, öppnar något, 100. Höger 3 minus 40 och pass upp, höger 2 minus, ner över krön. Håll mitt, sten inner 50. Vänster 2 plus, sten ytter 60 och höger 2 plus till vänster 3, öppnar 50. Vänster 4 i lyft. Vi är i ton, höger 3 plus och vänster 3. Pass upp, sten inner på vänster 3. 50. Krön till höger 4 plus, halv lång och nyper minus över krön 80. Höger 6 över krön 60 och vänster 3, sten inner, smalt till höger 4 plus över krön 40. Vänster 4 minus över krön, nyper 80. Höger 3 plus, öppnar över krön i vänster 4 minus över krön och mål 60. 30 till sen vänster 2. Bra.